Och jag ville framförallt ha en bok som man kan öppna och så ligger den platt som en pannkaka. Och jag avskyr när man lägger bilder på två sidor och mitten ser ut som en koröv som sticker upp. Jag vill ha platt så man ser, ja, ska man ha en bild på två sidor ska den synas också. Och det kräver ett visst sorts bindning. Jag kommer inte ihåg vad det heter, men det fick vi faktiskt igenom. Jag kom in på fotoskolan 71. Först han sa till mig, Christer, du ska fan titta ner i backen, du ska titta uppåt. Du ska åtminstone ha horisonten i synfältet. Och gärna upp på fasaden, vad fan, hur ser det huset ut och så vidare. Hur man förhåller sig till människor, att man måste ha tempo i kroppen som inte gör att man rusar omkring bara. Sen flyttade jag till Aspudden 73. Och då började jag sakteliga, genom att jag också gick på fotskolan, att umgås med grannar och sådär, kompisar och så. Det pågick ju länge, ett par år höll jag på att träffa mina grannar. Så jag kom liksom in i gemenskapen. När jag upplevde att det fanns en slags gemenskap som jag blev delaktig i. Och en slags stolthet också hos de här människorna. För jag, som jag ser nu när jag tittar på min bok idag, så märker jag att det som imponerar på mig, själva innehållet, det är faktiskt att det jag ser, det är de här människorna som faktiskt byggde det så kallade folkhemmet. Det här var de sista representanterna av den generationen. De är borta nu. Men en av dem, som den gården som vi bodde på, Pilgrimsvägen, där bor en kille som heter Björne Kvarnström. Han är född i Aspudden. Och har bott på den här adressen, jag tror i 50 år typ. Och han har en, ja, han är en jävla skön gubbe. Det är de, många av de här som bodde där var lite på den sociala stängens nedre del liksom. Men aldrig så att de liksom låg i en skitig jävla lägenhet utan möbler. Utan här fanns liksom... Det fanns en klocka på väggen, det fanns en soffa, det fanns liksom saker som man har tagit med sig. Men det var schysst och fint hemma. Trots att de då i princip började morgonen med en sup och en öl och en kaffe kanske. Jag har alltid varit intresserad av bild, men framförallt film tror jag. Jag är uppvuxen i Karlstad och jag gick alltid på filmstudion där och såg filmerna och så vidare och hade någon, vet inte fan vad det var, en liten sån här super 8 kamera som jag plåtade lite grann med. Men själva fotograferingen har jag inte ägnat så mycket tid åt, jag hade inte ens en kamera. Jag är ju 75 i år och jag har ju jobbat med film de senaste 40 åren som filmfotograf, manusförfattare, regissör de senaste 20-30 år. Men nu har man väl uppnått en slags maximålder för den här branschen så att jag betraktar det som en jävla tomte, farfar till mer eller mindre allihop där som håller på. Så att då plötsligt så fick jag för mig att titta på mina Aspudden-bilder och tänkte så här, vad fan, det borde man ju kunna få ut på något sätt. För det, jag ser att det är historiskt material, det handlar om ett samhälle som är borta. Jag håller ju på med det här med arkiven och alla de här grejerna. Jag tänker, vad fan, man ska ju snart dö. Man måste ju liksom döstäda så där och se till att ungarna inte bara slänger mina neg åt helvete. Jag måste tala om åtminstone vad det står på permen och vad det är för neg. Det finns ju inget så kallat kungligt bibliotek för fotografi. Det finns ju inte. Att jag då plötsligt såg av en händelse någonting om årets fotobok. Jaha, tänkte jag. Fotografernas förbund, att du kanske skulle söka det stipendiet. Och jag tänkte, ja, varför ska jag inte kunna göra det? Ja, jo, det var ganska krångligt att få ihop alltihop. Men så småningom så fick jag då besked att jag blivit nominerad. Och det blev jag jävligt glad över, kan jag säga. För att det känns efter de här åren ändå, 50 år, som att man liksom har ändå, de här bilderna kommer till användning. Men jag är väldigt tacksam att jag har fått den här nomineringen. Det räcker för mig faktiskt.